Så där. Ser vi hur spelarna börjar värma upp. Vi klarar en istad i, vad är det där för färg? Rosa eller lila? Ja, något sånt där. Rosa lila är det. Ja. Så det är Anastasia på andra sidan. Hon som går runt och ler hela tiden. Ja, men det gör hon ju under matchen också. Japp. Clara Nista spelar ju på hög nivå nu. Uppe och spelar till och med superseriestävlingar. Ja. I framförallt damdubbel. Och nyligen bytt damdubbelpartner och spelat med Emma Wengberg tidigare. Men nu... Sen efter VM börjar spela med Amanda Högström. Anastasia är ju för detta spelare som sagt, men också spelat på Europatouren. Paret på andra sidan, Madeleine Persson och Stina Runesson, har inte varit ute så mycket i Europa och spelat. Så att på pappret så ska ju det här gå att Clara Nista och Anastasia. Även om jag inte riktigt har koll på Anastasias matchform direkt. Nej, det är klart att det går det fort så, och man är otränad och lite ovan vid det, så kan det ju komma liksom mycket missar såklart. Men det är ju, ja, Clara Nista är ju en nivå högre än de andra på banan här, så jag skulle ju tro, men jag har ju haft fel hela tiden förut, men att hon styr in det här ganska bra gör hon. Ja. Men alltså, jag skulle säga att Stina Runesson och Madeleine är ändå liksom ett ganska... De har spelat mycket ihop och Stina har mycket fantasi. Vänsterhand spelar också. Mm, just det. Men det är ganska tajta ihop alltså. Ja. Och Madeleine Persson har gjort bra resultat återigen då. Framförallt, hon spelar faktiskt alla tre kategorier gör hon. Ja. Men det är framförallt i mixdubben som hon har gjort sina allra bästa resultat med Martin Forsberg. Inte Madeleine, hon är rankad tror jag fyra i Sverige i singel faktiskt. Vem då, sa du? Madeleine. Ja. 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 Hon har gjort... Det är bra utav henne i så fall. Ja. Då har hon ju uppenbarligen gjort bra resultat där också. Ja. Fysiskt stark kämpe. Vad sa du? Fysiskt stark kämpe. Ja, det kommer man långt på. Jobbar som sjukgymnast, tror jag. Just det. Hon var med som fysioterapeut på Swedish Open, såg jag. Stämmer. Tror att de inte vill heta sjukgymnaster längre, utan att de är fysioterapeuter. Om man ska vara lite petnoga. Ja, Clara Nista är rolig att se när hon spelar dubbel. Det händer, hon är en stark spelare och det händer mycket. Och tar nät väldigt, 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 väldigt bra. Clara har också alltid varit med i alla ungdomsanslag hela vägen upp. Född 96. Vad blev det? Ja, de spelar lätt på den. Ah, okay. Jag tror inte domaren han annonserar, va? Ja, du ser. Jag tror inte, som sagt, Anastasias match ovana. Ja. Gör att ramen är stor på hennes racket idag. Ja. Men det är svårt, och så tänker man ju då att ja, men som Malmöparet då vill man ju spela väldigt mycket såklart och försöka få Anastasia att spela mycket på henne. Men det är svårt att spela på bara en spelare i dubbel, alltså är det. Jo, det är det. Det är lätt hänt att man spelar för lätt på den personen då istället. Man ser ju att hon får ju väldigt mycket boll för hon. Ja, och det är ju också tre missar från henne. Alltså ja, tre poäng. Så att... Ganska lätta misstag dessutom. Mm.
ser vi att Jocke Andersson och Manu Hirschfeldt vann mot Umeåparet Forsberg och Albin Hjelm. En bra vinst. En bra vinst. Anastasia var faktiskt med och spelade BSO också nu här i december. Var spelade dubbel tillsammans med Joakim Andersson. Mixdubbel då alltså. Ska vi fråga dig eller Thomas Jansson om resultatet eller? Det verkar som att Theo Jansson har bättre koll på det internationella, verkar det som. Det verkar vara hans grej. Vi behöver skämmas lite egentligen att vi inte har bättre koll. Nu är det ju faktiskt så lätt att ta reda på resultatet. Ja, precis. Å andra exakt. Sidan så både du och jag är ju engagerade i andra delar av badminton så att man kan inte följa allt. Nej. Ja, vinnarna på den här banan som vi följer nu kommer möta vinnarna på banan som spelar bredvid. Kommer de att göra i sin kvartsfinal. Ser man återigen när Anastasia får en ramträff framme vid nätet. Spelar lite mix tror jag. Ja, men det tror jag kanske kan vara en bra idé. Ja, absolut. Ja. Kan, oj, nu har jag trasslat in sladden i dig tror jag. Jag tror att det kan ju också vara så att hon behöver bli lite varm i kläderna, Anastasia, så att ja. Hon kanske kommer in i det liksom. Ja. Så blir det lite annat. Och hon har spelat på så hög nivå dessutom innan. Så jag tror att hon kommer komma in i matchen bättre och bättre och kanske till och med turneringen bättre och bättre om de tar den här. Är det här deras första match eller? Det måste den ja, det här är första omgången. Ja. Det är åttondelen där. Precis. Därför tänkte jag såg dem inte igår och inte förmiddags. Jag tror det är en bra taktik. Djupa droppar. Är man inte van, tränar man inte badminton regelbundet så är det tungt med tunga utfall alltså. Mm. Är det djupa utfall. Lugiparet har ju... Det gör de bra. Nu styr de bra, Anastasia. Ja. Gör de bra. Jag ser att det är Maria Bengtsson som coachar Lugiparet. Ja. Medan Täbyparet inte har någon coach. Samtidigt sitter de på rätt bra kunskap själva, gör de. Ändå lite märkligt tycker jag. Ser vi Klara täcker väldigt mycket när den är femra. Mycket bana. Ska vi gissa att Anastasia kommer att träningsverk imorgon? Kanske framförallt på måndag. Ja, det kommer två dagar. Om jag tvingas gissa ska jag tro att hon har det redan imorgon också. Ja, efter lite trevande start så har hon tagit ledningen i varje fall med 11-6. Apropå veteraner så har vi ju Pierre Åhling och Kristoffer Wiklander som är inne och spelar. Ja, båda är över 40. Ja. Men de gjorde det bra igår faktiskt. Ja, de kvalade in. Ja.
viss skillnad på tempo i den där dubbeln där. Ja, två väldigt aggressiva spelare. Mot den vi såg innan här. Ja, nu är vi igång igen i dollarbön i varje fall. Det där måste vara fel, va? Det där är ju Lindmark från Borlänge. Det är två Borlänge-spelare. Svensson Aschim är det ju inte i alla fall. Nej, det är Oskar Svensson som lämnar Vio. Ibland så är det där systemet, Scoreboard Live, hänger inte med på spelarbyten hela tiden. Det har varit samma sak i svenska Bentonligan också. Har det varit. Så att det är Kristoffer Lindmark på andra sidan som har bytt av här, Oskar Svensson. Men det ser vi inte i bild här. De fyra, de håller ändå undan. Ja, Täby-paret fått en coach också. Ja, Rio igen som har satt sig där. Jag gör en bra Klara. Du kommer in som främre spelare. Ser vi även hur Anastasia vinkar till sina söner som sitter i publiken. Jag tror att skulle jag vara Malmöparet så skulle jag nu, en spelar ju för Lugi, men paret från Malmöklubbarna. Så man ser att Klara backar väldigt, väldigt mycket som främre spelare för att täcka upp väldigt mycket av hela banan. Så att skulle de klara av att stoppa av mer, då skulle de inte kunna bryta av bollarna lika bra, så skulle de få anfallsläge. Samtidigt så vill de ju uppenbarligen spela mycket på Anastasia, så de vill ju spela över Klara för att få Anastasia att flytta sig bakom, skulle jag tro. Ja, det som vi sa i början där, det är ju alltid svårt just det där att spela taktiskt när man har en spelare som är bättre än den andra. Ja. Det gärna blir lite stereotypt då, och det är inte alltid man vinner någonting på det. Liksom. Nej, man spelar korkat. Diagonala i fel läge och ja. Exakt. Tycker Anastasia faktiskt spelar bättre än vad jag trodde. Ja, jag vet inte hur mycket hon spelar. Det kanske är att hon kanske är nere någon gång i veckan och kör. Jag vet inte. Annars i damdubben så de stora favoriterna måste ju nu vara Emma Karlsson och Hanna Magnusson. Som vann Swedish Open nu här senast för några veckor sedan. Främsta utmanare, ska jag säga, om andra sidan är Louise Eriksson och Klara Nisas för detta dubbelpartner Emma Wengberg. Ja. Anastasia och Klara har ju Emma och Johanna på sin halva. Har de. Som möts i en eventuell semifinal då. Vi har även systrarna Sjö, Moa och Tilda Sjö i damdubben på undre halvan som absolut skulle som kan vara med och slåss om guldet också. Ja, har de en dag, bra dag så absolut. Ja, det gjorde också en bra tävling i Swedish Open. Mm. Men vilka möter Klara Johansson och Oliver Weglund då? De är på den övre halvan när de. De har Denise Kien och Louisa Tenander kvalpar i första omgången, precis blev uppropade. Sen har de Emma Karlsson och Johanna i andra, om de nu vinner mot Ellen och Frida från spårvägen. Men det får vi gissa att de gör relativt komfortabelt. Ja, just det. Det är längst ner, så. De hade ju en supercoach igår, Denise Kien och Tenander. Jaså? Undertecknad. Ja, du är inne och konsultar för Västerås. Nej, men hon spelar ju med oss. Ja, just det. Det är Denise jag gör det. Ja. Just det. Stämmer. Ja. Men det är rätt, hon är ju från Västerås. Ja, första set får vi väl säga var ganska komfortabelt, va? Ja. Förvånansvärt, måste jag säga, lätt. Jag är inte så förvånad, men ja. Klara Nisa håller ju en nivå högre, gör hon.
här är intressant. Hur mycket behöver man gå in och coacha nu som Rio, Täbys coach, gör? Han har vunnit rätt komfortabelt första set här. Han ser ju väldigt energisk ut och har mycket att säga. Vad är Maria Bengtsson? Hon har väl åtminstone ett brons eller ett silver till mig på VM tillsammans med Kristin Magnusson. Va? Inte de var i final faktiskt på ett VM, om det var i Köpenhamn för typ 80-talet. Vi frågar Torbjörn Jansson, tycker jag. Ja, jag tror inte han har koll på det faktiskt. Nej, medalj har hon ju definitivt, det vet jag. Jag var faktiskt där och såg, men jag såg inledande matchen, det var i kvartsfinalen. I Malmö? Minst semifinal. Nej, inte i Malmö, i Köpenhamn var det. Hon har två silvermedaljer har hon, ja, från VM. Ja. Mixdubbel 85 med Stefan Karlsson. Och den andra, precis som du säger, med Kristin Magnusson, 91. Ja, 91 till mig. Ja. Utöver det har hon även brons. Har ett brons från... Får hon jobba bra, Klara? Kan du säga vad det var när hon tog silvret? Hon har även ett brons i damdubbel på VM tillsammans med Kristin Magnusson. Ja, men då har hon både silver och brons. Ja, precis. Hon har tre medaljer och var med på OS 92. Ja. Men då var det bara en uppvisningssport. I Barcelona, ja. Precis. Ja, så det är en meriterad coach de har i varje fall. Ja, det är svårt att se något annat. Jaha, men alltså... Domaren vill inte döma den heller, eller spelar de det lätt också då? Ja, det verkar ju så. Jag ser att hon jobbar mycket på att Anastasia ska få röra på sig. Och jobbar över hela banan, så kommer enkla misstag som där. Ytterligare en ramträff. Givetvis en bra taktik lär det vara. Ett korkat anfall av Stina Runesson. Att anfalla diagonalt. Hon är långt, långt bak i banan och anfaller diagonalt. Dessutom på Klara. Mitten hade varit okej, men... Ja. Kan ju ändå göra... Eller Madeleine, man öppnar upp banan. Går lite för fort för Blueberg och Malmö-paret. Svårt att hänga med. Längst ner ser ut som att Denise och Lovisa behöver din hjälp igen. Lägg om under här med 9-1. Ja, jag tror att
tror inte att det hade hjälpt. Men ska gå, det får gå dit och göra underverk. Ja. Alltså, ni spelade väldigt bra igår, måste jag säga. Men Klara Johansson och Olivia Wenglund är ju ganska bra faktiskt. Ja, det är en bra dubbel där. Ja, det är... Rör sig väldigt bra på banan, Klara Nystad. Rör sig väldigt snabbt och bra. Kommer ofta upp på bollen. Klara Nystad var ju med och spelade VM nu i somras. Spelade damdubbel tillsammans med Emma Wengberg. Åkte i första vändan mot ett Taipei-par i en jämn tresättare. Ändå ett bra resultat, ett bra par som de mötte. Tycker det är synd att inte de fortsatte att spela faktiskt. Ja, två det är aggressiva Emma spelare som valde att lägga ner sin internationella satsning. Ja. Men de var ju uppe, de spelade ju superseriestävlingar till och med. Ja. Så att de har bra ranking och bra nivå. Tycker de skulle ha gett ett år till, om jag ska vara helt ärlig. Emma är ju inte så gammal. Nej, hon är 3 år yngre än vad jag är. Hon är 87. Det kan vara mycket som man inte känner till. Jo. Ja, det ska mycket till om Lugi-paret eller Malmö-Lugi-paret vänder det här nu. Skulle jag tro. Pierre Åhling och Kristoffer Wiklander förlorade 21-14, 21-19 till ja, Lindmark och Bexell. Mm. Ja. Det blev ändå jämnt i andra sättet, ser jag. Jaha, vi kanske kan snägla lite på vad är nästa match. Alla är ju rinna iväg, säger jag. Ja, efter damdubblarna här så kommer vi börja ramla in på herrsingel. Sen får vi se vilken herrsingel det är som vi får, men det är herrsinglar som är näst på tur här. Mm. Med kvartsfinalerna. Där Hermansa möter Micke Westerbäck igen, kvartsfinal. Jakob Nilsson mot Mattias Wigart. Uldal mot Suman Pinke och Aglinde mot Burestedt. Vilken vill du helst se? Hermansa är alltid rolig att se. Alltså. Ja. Jag tror att Jakob Nilsson mot Vigart blir en väldigt jämn match. Men jag tror att det kan vara kul att se därför. Ja. Man ska inte vara så där negativ, men det ser ju inte så ljust ut för Brunesson Persson. Verkar gå väldigt lätt också för Johanna Magnusson och Emma Karlsson. De vann första set 21-9 mot spårvägenparet Scott Emanuelsson. Och det är inte därför som Thomas är tyst. Han sprang iväg en stund här.
har vi matchboll. Ut. Får de en chans till då? Så. Ännu en hemmaseger. Vi ser vad de ropar upp för match på bana 2 nu då. Det verkar faktiskt bli en damdubbel till på bana 2. Ja, då får vi vänta lite till för de första halvsinglarna helt enkelt. Ja, då lät som att vi skulle få en damdubbel till, va? Ja, på våran bana med systrarna Sjö. Sprang du bort och coachade eller spårvägen spelarna där borta på bana 5 eller? Det verkar som att de är tajta i nu. Ja, just det. Ellen Skott och Frida Manusson har 7-9 mot Emma Karlsson och Anna Magnusson. Jag hörde faktiskt inte riktigt vem det var. Ja, det står ju där nu faktiskt. Till Peckny Robertsson och Sjö. Ja, men den kan ju bli intressant. Ja, och innan tills den matchen börjar så har vi dragit över nu till damdubben som spelas här på bana 3 bredvid. Vi ser att Demetriades, Lydia Demetriades och Marina Norman vann ett jämnt första set. Men nu ligger under. Jag vet inte om du har följt den matchen någonting. Jag har inte sett så himla mycket av den. Nej, jag tänkte på det innan där. Jag tror inte någon av de här spelarna har spelat med varandra tidigare. Utan det är två helt nykomponerande par. Ja. Och det är klart att det tar väl kanske en stund innan man hittar varandra. Möjligt att Lydia och Malena kan ha gjort det innan. Jag tror inte det heller. Tveksamt faktiskt. Värnas... Hon är ju en duktig dubbelspelare. Ja. Ja, de är kapp igen. Ja, på bana 2 då så är det ju Ylva Peknis, hon är född 2000 och Emmy Robertsson, hon är född 2001. Om vi ska svänga över till den banan igen. Tilla Sjö, precis som Ylva, född 2000. Och Moe, den äldsta spelaren på banan, trots att hon bara är 21 år. Hon fyller 21 i år. Så det är unga tjejer på den här banan. Här. Både Tilda och Moa tränar i Uppsala på centret. Tilda delvis och Moa hela tiden, tror jag. Medan Emmy och Ylva hemma i Askim. Det är väl samma sak där. På pappret ska det här bli en ganska solklar vinst för systrarna Sjö. Ja. Ska jag säga. Det skulle vara svårt att se att det går någon annan väg också. Systrarna Sjö har ju två badmintonföräldrar. Just det. Både mamma och pappa har ju spelat. På hög nivå. Ja, på hyggligt hög nivå, ja precis. Och de har också gått hela vägen genom alla ungdomslandslag och den biten. Riksidrottsgymnasium, eller i varje fall badmintongymnasium.
Både Moa och Tilla är framförallt duktiga framplansspelare. Ja. Är de. Ja. Och duktiga i mixdubbel. Det är ju klart, när de bestämde sig för att spela ihop så det var ju en av utmaningarna för dem såklart, att de måste bli starkare i bakplanspelet. Just det, precis. Men de är ju ganska starka ändå, så att på den här nivån så är det nog inga problem. Ja, nej, jag har svårt att se att de ska bli särskilt pressade i den här matchen. Men vi får se. Det är de som har pressen på sig, som ja, kryssar till också. Nej, de reder ut det faktiskt på banan 4, eller banan 3 här. Det är Norman Demetriades som vinner två raka. Och kliver på Anastasia och Clara Nister då, i kvartsfinalen senare ikväll. Ja. Vad får vi på banan 3 nu då? Kan det vara första här singlarna där nu eller? Ja, får se. Så vi har ingen som avlöser oss, eller? Jag tror det var det. Moa och Tilla gjorde ju bra tävling, som sagt, nere i Lund på Swedish Open. Där de gick till kvartsfinal, men förlorade i två raka mot ett skottspar som sen förlorade finalen mot Emma Karlsson och Anna Magnusson. Framförallt i andra sätt så var de bra, men jag tror de hade ledningen hela vägen upp i slutet också, men till slut tappade. Det borde vara en damdubbel till som grupp eftersom inte andra sidan, Emma Wengberg och Louise Eriksson har börjat spela. Stämmer. Ja, då är det nog den som kommer nu, ja. Precis. Jag har fortfarande inte kommit in någon domare här på bana 2, så spelet kan inte starta. Jag ser att Lovisa Johansson spelar dubbel på bana 4 med Berfin Asland, men hon spelar inte singel längre, eller? Nej, jag såg inte Lovisa i singel. Nej, för hon var ju duktig i singel i alla fall när hon var yngre. Det är också en sån spelare som har varit i Danmark och tränat väldigt mycket. Ja, det är ju många från Malmö som gör det. Det är ju så nära över att spela här. Plus att de har en bra kontakt där med Rickard Magnusson som är tränare i ett anslag. Precis. Så att det gör det relativt enkelt att åka över och spela där. Som såklart är en bra möjlighet. Och bra att ta vara på.